2, Neo Krubs Asabe. Matchen döms av Diaco Abdelaziz och assisterande Ahmed Mitser och Conor Stitt. Vi önskar lagen och matchfunktionärerna lycka till. Let's go!
Oh!
Oh!
Det är en bad. Ja. Det är en bad. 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 Det är
Så det är hela inne, det är hela inne.
Oh!
Thank you.
Ja, det är det.
Vidare! Då är det paus och Uppland i ledning med 1-0 efter mål av Jakob Urberg i den 26:e minuten. Finns korv, kaffe med mera i kiosken. Det är lite, det är lite.
Ja!
Jag ska känna att jag har fått en känsla.
Nummer 16 i Uppland, Jonathan Fernander varnas. David, signalera. Hej, hej, hej!
Ropa! Stopp!
Bra.
Var det lugnt med bollen?
Ja, det är så du såg det. Vi får namn och vad vi skriver.
Stop!
Jakob Urberg. Vadå då? Vi tackar bägge lagen och match från Kornel för dagens match. Ja.